De är iväg. Vi har motledning. ett två Quantum Catch. Närmast följd av Trey Graham med som tredje häst följer sexe Christian Palema. Invändigt galopperar i Luke Fairgirl. med som fjärde häst 7 vi sju E.L. Giganten. Längre ner på innerspår ser vi fyra Doris Utola. Vi har sen Niodenia. In två Quantum Catch. Kommer här upp till 500 meter som passeras på 11,8. Följs närmast av sex Christian Palema med som tredje häst. Har vi sju El-giganten längre ner på innerspår. Fyra Doris Utola, sen har vi Nio Denia, åtta Big Tuna. nummer två, Quantum Catch med Anna-Lena Tre Graham i täten, en närmast följd av sex Christian Palema som följer sju Elgiganten och fyra Doris Utola. Men det är tre Graham som leder. Går ut nu på den sista bortre långsidan. En närmast följd av 6 Christian Palema. Vi har ett varv som passeras på 13,3. Mindre än 600 meter till mål här för ledande Trig Graham närmast följd. Nu i andra spår attackerar 6 Christian Palema. Snabbt fram i andra spår. Sex Christian Palema övertar ledningen. Går in i slutsvängen i två ledning Närmast följd av 3 Graham. Vi har sen upp som andra häst, sju i L-giganten. Löperar 3 Graham, men en klar ledning här med drygt 300 meter till mål för 6, Christian Palema närmast följd av sju i L-giganten och 4, Adoris Utola. Långt ner sen till fjärde hästen, åtta Big Tuna. Men inne på upploppet, sex Christian Palema i klarledning ledning. Närmast följd av fyra Adores Utola. Eh, Som tredje häst följer sju EL-giganten. Mindre än hundra meter till mål i inlängds ledning. Sex Christian Palema i andra spår Sen närmast 4 fyra Adore Men vi har på innerspår. Eh, sex Christian Palema.